Hej hej och välkomna till Satisfactory. Ja, det är ganska satisfactory alltså. Det är det, för att det är väldigt satisfying att få igång sånt här tycker jag. När det börjar fungera. Vi har ju el här, vi har en smältare där uppe. Och snart, förhoppningsvis, så har vi en autominer också. Precis, jag ska komma tillbaka här så ska vi tillverka kablar så vi kan uppgradera våran bas. Vi kan göra nästa uppgradering. Och det var då vi fick den här autoborren, eller vad var det? Ja, precis. Och en storage container, så har man den som en buffer liksom innan den smälter eller och efter den smälter. Ja, precis. Koppartacka. Men är det värt att göra en sån där tillverkare kanske då, redan direkt nu? Ja. Det är det fan i mig. Alltså, man kan sätta en liksom en borr, sen smältare och sen tillverkare på led. Ja, just det. Så att då kommer du ut färdigt material. Det vet jag allting om. Så vi skulle ju kunna sätta den bara direkt här. Ja, ja. Precis här bakom här. Tog du vägen? Jag är vid basen. Aha. Ja, tillverka koppartacker manuellt här så länge. Constructor. Där har vi inputen. För vi behöver ju input både från koppar, men det kan vi ju ta där borta kanske då. Ja, fan, jag får inte montera den här. Det är... aha, missing. Jag har ju inte grejer att sätta ut den. Precis. 8 cable och reinforced iron plate. Hopp, cable aha. Kan du få av mig snart här, vänta. Hur många cable var det? 8 eller vad sa du? Ja, jag tror jag sa 8. Yes, kommer här. Ja. Då slänger jag ut det. Där är du. Här är jag. Slänger vi ut kablarna där. Fick du något? Det var dem. Ja. Ska vi se om vi kan göra reinforced ironplatta. Vad är det då? Skruvar. Det är bara ironplatta, ja. Ja, det ska vara reinforced. Måste man ha skruvar till. Åh fan. Ja, skruvar har vi där. Det är av järnstång. Jaha. Man gör det först också, ja. Ja. Och jäkla vad många man fick. Ja, vad bra. Ja, det är ju små skruvar så det fattar jag. Ja. Alltså går det åt 12 skruvar till varje reinforced. Det är sånt här man har de här auto-craftingen till sen. Mm, precis. Det gör en massa jävla köblar här. Ja. Så, nu ska vi se om vi kan uppgradera. Poop. Och jäklar vad det krävdes. Fan, 6 stycken till. Vad är det här? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Screw you. Så, och sen är det stänger kvar. Det kan jag fixa. Så, nu kan jag bygga en sån där constructor. Mm, bra skit. Do it. Ska du göra den där uppe då? Ja, jag ska försöka sätta den här i alla fall. Min hjärna säger att vi behöver en autosmältare och en autocrafter där uppe också vid koppan. Ja, ja, ja. Oh ja. Och så måste vi dra el dit. Och så måste vi se till så att den har el hela tiden med den här biomassan. Oh, det går att snappa. Coolt. Nu uppgraderar jag. Ja. Så. Ja, det kan sitta fast direkt på den där, eller då? Nej. Nej, det måste nog vara band emellan. Ja, precis. Fan, jag skulle vilja ha... bildmenu. Jag skulle vilja komma ut längre ut så man ser på håll. För sätter jag dit den här nu, jag har ju ingen aning om det blir rakt eller inte. Du står för nära. Ja, jag ser inte om jag linar upp i sidled. Ja, men typ. Alltså, det kommer bli typ bra. De kommer ju connecta i alla fall, de här med rullbanden. Ja, bara att rullbanden blir snett. Transport. Jag tror inte man behöver ha en sån där emellan, va? Du behöver concrete den där. Till... ja, till den som jag håller på med. Men behöver man inte sån först så sätter man bandet på den. Bör man ha det, tror jag. Jag tänkte att man kanske inte behövde det när det var så nära. Prova. I will try. Nej, titta, det gick ju bra ju. Så. Nice! Oh, kolla, det kommer ut nu! Här kommer det! Då måste vi ha en från stolpen och dit. Så, nu har den ström också. Cool. Sen får man välja i den här vad där man ska crafta. Så vad vill vi göra i den här?
Just det. Tråd, kabel och betong där, ja. Det enda vi kan göra är järnplatta, järnstång och skruv. För vi har ju tre noder här, så vi kan ju... Men fan, gör järnplattan flera. Då. Kan man liksom... Precis, då kan vi ha en sån där. Ja, och så... Men kan vi ha så att det går ut en annan gång, så att det blir så varannan till nästa fabrikator? Ja, det går att dela den där. Jag tror inte vi har låst upp den än, men det finns en splitter om jag inte minns fel. Yes, okej. Okay. För det verkar ju smidigt i så fall. Ja. Annars så sätter vi dit en... Alltså, det är ju tre noder, så det är tre borrar, tre smältare och tre constructor. Ja. Så kör man tre olika metallsaker. Oh, vi har två stycken biomassbrännare nu. Aha! Men fan, daska den andra också full med löv då? Ja, I did it. Ska vi se, då gör vi sådär. Då måste vi koppla in den också, för den är röd. Om man inte ska trycka på den bara. Ingen anslutning står på den. Ja, ah, den är inte kopplad till någonting. Men kopplar den till samma elstolpe så länge då? Ja. Nu kan vi ha biomassa på nästa steg. Och en riktig biomass burner. Ska vi se. Då tar vi... Då måste jag ha betong. Batong? Batong måste jag ha. Ja, där. Det tror jag har på mig. Så jag kan nog köpa in den här. Do it. Jag går och tittar till... Fan, jag tar med mig en båda och sätter på limestenen också. Ja. Nej, jag verkar inte få connecta den till något, för det blir en stolpe. Men jag drar ut stolpen så att... Vi tar den brännan upp till kopparn då. Ja, så om det går så långt. Men du sätter väl flera stolpar efter varann? Ja, just nu, jag är på första stolpen fortfarande. Ja, jag ser det. Det gick aslångt. Här, wires too long. Okej, okay, då får jag backa lite då. Okay. Här står det, can't afford. Ah, jag behöver kabel. Ah. Ja, men då gör jag en kabel då. För att den räckte väldigt långt. Mm. I fix cable. Så, då sätter den här jäveln på kalkstenen. Om jag kan. Kabel gjorde man av koppar. Ja. Yes. Kommer med kuppar här. Där och sen cable. Ja, men det här räcker gött, det väl? Very good, very good. Där har vi igen. Åh, massa lime. Då kan inte få... Fan, nu hade ju ingen wire kvar istället. Du måste alltid ha grejer på sig. Ja, jag gjorde ju slut på den och gjorde kabel istället. Hopp. Ja, ja, okej. Okay. Har du koppar på dig? Ja, jag kommer ner nu. Där ser jag dig. Jag hoppar som en riktig karska. Kommer och skuttar. I was walking on the moon one day. Jättefint. Har jag någon kabel på mig? Det har jag. Jag har 22 stycken såna. Aha! Vad stor den var. Den var jättestor. Hade jag den i röven? Ja, jag tror det. Okej, okay, så när vi väl får el där då. Då kan vi koppla in... En brännare och en tillverkning till den. Alltså gör vi likadant. Ja, bara en... Ja, exakt. Och det här med konkret, det får vi väl ta manuellt så länge då. Ja, ja, for now. Och for now. For now. Så sätter Fernando. Den. Där då, så. Nu har vi ström upp hit. Yes! Satte du biomass i den andra? Ja. Ja. Då så. Då ska den kötta fjött. Okej, vi har ström upp dit. Då är ju nästa grej att göra en smältare då, antar jag. Ja, eller en miner. Det vore coolt. En sån stor. Mm, då ser vi vad den kostar då. Gruvbor MK1 måste det vara då. Ja, det finns ju en här. Jag behöver tre plattor och två concrete. Yes. Så att det var ju inte jätte... Ich habe. Hur är det man plockar upp den här då? Pick up. Så. Jag kommer upp. Är du uppe vid kopparna eller? Ja. Ja, det funkar att sätta en miner på. Ja, det gjorde det. På limestonen. Pressigt. Ja, precis. Den står och tickar där nu. Ja. Där. Fan, det är lite trångt här uppe. Men med det här berget. Ja, det här. Är ju det. Ja, precis. Vi kanske men får linea upp den här åt den här glipan här. Det här blir skitbra, ja. Nu kan ju inte jag bygga själva... Jag kan bara bygga gruvborren. Men den har jag.
Den har du på dig, ja. Ja, jag har, om jag får lite av det du hade på dig så... Mm. Tre plattor och två concrete. Ja, ta allt. Ska vi se. Så output. Oh, jävlar vad stor den var, precis. Output. Och det här är tier 1. Ja, precis. Jävla biff alltså. Och den här behövde el. Ja, kopplar vi in den. Så. Så där, ja. It's on. Like Donkey Kong. Nu ser man borren där. Ja, känner du den? Jag känner den som fan. Ska vi se här. Kan man ta screenshots enkelt i det här jävla epic? Jag vet inte faktiskt. Nu kör den på här. Då vill vi ju ha den här till en smälter. Ja. För smälta vill vi ju väl göra först. Det vill vi. Det fanns ett fotoläge på P. Jaha, Poto. Poto-läge. Det är lika självklart som fick lampa på B. Ja, jo, det är det ju. Och så köplar vi in den. Så. Jävla bra, nu ska det smälta. Den behövde, den har el, ja. Och den har ingenstans att outputta. Kan man ha typ kister den outputtar i, eller? Mm. Ja. Det är ju... Organisation, förvaringsbehållare. Sån här som jag inte kan bygga just nu för att jag fattar... Jaha, floor is too steep. Ja, jag såg det. Där! Var inte coolt, där och så bara platta däremellan då. Så rullband. Åh, titta! Ja, det är så coolt! Kolla! Så jävla coolt! Vilka ben det blev på den där nere på sidan. Det var lite fränt. Så kan vi ju liksom dual outputta ifrån den där sen. Till olika ställen. Ja, vi är ju likadant uppe vid järnet. Mm. Ja, absolut. För att det här går ju helt själv. Alltså, de var snygga i svart. Jag har ingen minne av att de var svarta faktiskt, men det var snyggt. Nej, det var väl uppdaterat då kanske? Ja. Ska vi dra ut det där? Förvaringen. Nej, det får vara en förvaring där bara då. Ja, det blir ju en buffer, så kan vi sätta, vad heter det, constructor där nere sen, nedanför. Mm. Ja, precis. Det skulle vi kunna göra. Aj, skadegörelse på fixit. Conveyorbältade hemåt sen. Fick man liv av den här maten du hade? Ja, precis. De växer man sånt då? På såna här växer de ut lite då. Det är nötter. Ah. Ja, där är de skrumpna grejer. Beryl nut. Ja. Right. De här kan man nog inte auto-inputta i, tror jag. Men de drar med löv i. Det drar ju nästan ingenting. Nästa steg att uppdatera är ju såna här spolar och järnplattor. Så tråd, det är massa grejer nu. Så nu krävs det nästan att man kör det här på auto för att det ska kunna få ihop grejerna smidigt. Och vad vill vi göra med järn? Vi vill göra rods och iron plate. Men vi kan ju sätta den där på att göra. Den har ju gjort säkert 100 iron plate nu. 18 kom det ut ur den. Är det slut på... Ja, vi har inte lagt in något järn i smältan. Nej, det går ju inte automatiskt. Nej, vi måste göra det. Ja, det måste vi göra. Det hade jag ju helt glömt. Men jag kan inte... Är det koppar för att trycka in? Ja, det var det. Jag la in metall. Ska vi sätta en miner här också då? Ja, det gör vi. Så då tar man bara bort den här, va? Och sen bygger man den andra. Ja. Du borde väl ha material kvar? 5 plattor behöver jag. Men det kanske fanns i den här. Här. Va? Där. Ja, ah, här. Och pick up. Och miner. Då ska vi se vart inputen är. Mm. Och outputen. Och jävlar vad du scrollar. Ja. Där. Där ja. Kör någonting sånt där kanske. Ja, så det blir skitbra. Så får du svänga in. Jag vill transportbanda mig. Och jag saknar järnplatta. Jag kan inte. Där ja. Och så el till den där. Just det, där var det också, ja. Så, nu är den här... Nu har vi använt alla 4 outputs på den där stolpen. Yes! Eller alla 4 input-output. Aha, okej, okay, det är bara 4 stycken där på den där. Ja, jag tror det kommer bättre sen som vi kan köra med. Jo, men det här räcker ju, för sen ska du bara typ gå ner för berget. Så kan vi ha en container där nere, kanske. Ja, efter den här, ja. Mm. Ja, kan vi sätta en container upp
upp i luften liksom. Det kanske man inte kan. Liksom så att den står på höga ben. Jag tänkte att man kunde göra så här nya byggställen. Som vi har sån här, fast det är bara typ en platta. Jaha, du menar så? Nej, det vet fan om man kan faktiskt. En foundation? I don't know riktigt. Riktigt. Ska göra plattor och... Behövde jag mer plattor och... Rods. Jag behöver göra lite roddar här så kan vi testa att trycka ut en container. Transport... bandsinställningar. På den här andra som hette transportband bara, den som inte är själva bandet utan den som är liksom armarna. Då står det att den kan användas för att koppla samman transportbälten. Höjden av stolpen kan justeras. Ja. Användbar för att dra transportband på ett mer kontrollerat sätt och över långa avstånd. Ja, ja precis. Så nu har jag den på mig i alla fall så. Fortsätter du tillverka lite själv manuellt så länge? Ja. Va? Fan vad koppar jag hade på mig. Jaha, det är ingots jag behöver ha. God damn. Ja, det har jag tyvärr inte. Nej. Jag går in i smälten direkt och sen ut till plattor. Ja, precis. Ska vi göra en till borr som går in i en som smälter bara? Ja, eller som går in och gör rods. För det var rods som jag behövde ha. Ja, för vi behöver ju typ aldrig plattor till någonting. Alltså järningots. Nej, ingots tror jag inte vi behöver riktigt till något. Nej. Där. Nej, precis. Ja, men så kan vi göra då. Försöker att fixa så jag kan bygga en container. Jag behöver 7 rods. Men vänta nu, jag har ju för fan ore på mig. Jag kan väl bara... Ja, gå och smält lite. Ja. Ja, precis. Det är väl... Nej, så det var koppar, ja. Just det. Ja, jag håller på att smälta kvar. Ni kan ju lika gärna göra där uppe i den där supermaskinen nu. Ja, om inte den är konstant full. Ja, det är sant. Jo, det borde det vara i och för sig. Ja, om de inte har precis samma hastighet. Ja. Det kan vara så att de är exakt lika snabba, bara två. Jag smälter manuellt. Ja, gör det. Och dricker kallt kaffe. Ja, och kallt kaffe. Jag hade fan glömt det. Nu ska vi se. Det är lite gott ibland faktiskt. Gud vad gott. Det är som att du klöktes lite i munnen. Ja, lite. Vad är kräk och klök? Vad är det för skillnad på det då? Kräk är ju riktigt. Då är det ju material liksom. Men klök är ju bara en hulk. En hulkar, ja. Okay. Ja, det är inte det så här. Det har liksom inte kommit ut någonting, men det var jävligt nära. Ja. Så hulken är ungefär samma sak? Ja, det kan man säga. Jag vet inte hur vi gör det här riktigt. Jo, men vi får sätta containern där nere tror jag. Och sen dra ner... Ja, det blir väldigt brant. Ja, det var ju jättedåligt tänkt av oss det här. Ja. Det var det. Men om man skulle kunna sätta den... Ja, det går. Vi är nybörjare, det går. Jag vet inte hur det är sen med att liksom flytta saker. Det stod att man kunde packa ner allting utan att förlora. Ja, ska vi göra det? Vi gör det. Do it. Plockar man upp järnmalmen då? Eller hur gör man då? Jag tror du får in det i inventoriet automatiskt. Det fick jag med lilla borren i alla fall. Så man tar F. Demonterar. Håll in den. Så. Snyggt. Och transportbandet. Och gruvborren. Ta den där, den sista också. Den stora, ja. Ta den. Och den. Så. Okej, okay. Så då vi börjar vi längst lite mer plats, ja. Ja, det kan vi göra. Det är enklast där, för jag har längst sträcka då. Gruvborr MK1. Och då går det ut typ så. Och sen in i ett smältverk. Ja, se om du kan, du hade, vad heter det? Swedish. Vad fan heter den? Left control. Snap. Åh, titta vad schysst. Nice. Tar vi den ganska nära den andra. Kan det inte bara sitta rätt på? Det kanske inte gick. Nej, jag tror det måste vara ett band emellan. Ah, ja. Men sådär då. Ja. Och slutligen då en konstruktör. Ja. Och sen sätter jag ut containern
efter det sen. Precis. Och fan, den snappar inte. Den snappar lite åt sidan där. Aha. Fast det kanske var... Kanske, jo, men det blev korrekt i alla fall, tror jag. Vart det här rätt? Oj, gud vad nära det blev. Ja, det funkade. Ja, precis. Det gör ju det. Och så behövde de el då. Ja. Var det bara koppla elstolpen direkt på den här, eller hur gjorde man? Nej, jag drar ifrån elstolpen och till... Ja, du drar med den som är på tvåan. Ja, men jag fick slut på material. Jag kanske har. Kabel är man behöver. Där gick den till den. Kopplar ut den till... Den? Och den... Den gubben går till den gubben. Så där. Nu är allting igång. Den här skulle göra platt. Där sa vi. Det här vart ju mycket bättre. Fan vad rakt och fint det blev. Ja, det här känns mycket bättre, gör det. För att nu får du plats här uppe utan att det blir dumt. Absolut. Får vi fixa samma sak uppe där vi köpparen då? Ja, det var ju lite trångt så där tror jag vi måste gå ner. Ja. Ner över kanten. Men där har vi ju en smältare och sen en container. Som vi drar ifrån containern ner till en tillverkare här nere någonstans då. Ja. Ah. Vi kan göra ett långt transportband, det spelar liksom ingen roll. Nej, nej, för fan, det ser bara coolt ut. Okay. Nu behöver jag concrete. Egentligen skulle vi ju ha allting här. Så vi drar rullband från... smälta den ner hit så vi har alla konstruktionsmaskiner här nere. Ja, och ibland så behöver det gå från en constructor till en annan constructor. Då är det lika bra att vi har alla constructors här nere då. Det skulle vi kunna ha. Jag vill bara ta bort... Ja, jag vill få bort träden. Jag vet inte hur man gör. Det måste gå på något sätt. Jag menar, vi tar ju över hela världen här. Det måste gå att få ner träden på något sätt, tycker jag. Ja, men jag tänkte om man kan tillverka ett nytt verktyg. Verktygsverkstad. Ja, ja, men typ något... jag vet inte. En såg. Ja, exakt. Någonting sånt. Det borde gå. Eller ifall de försvinner när man sätter ut maskinerna. Ja, det är ju... Det är ju i och för sig sant. Jag har ingen... Jag kan inte bygga någonting riktigt nu, så jag kan inte testa. Nej. Jag ska se ifall jag kan dra ner... vad heter det? Den här transportband uppifrån den här mother truckern. Koppar? Ja. Där åkte den ner, ja. Det var blå ett tag där. Ja. Där. Det är väldans brant här, men det går ju. Ja, kör! Och så ditåt då. Och sen... och så vidare mot oss. Ja. Fast nu har du ju kört den från den där, ja. Ja, det här är ju ingot som kommer här nu. Precis, det jag tänkte att vi skulle ha bara smältningsmaskinen där uppe och få ut från smälten till basen. Vi kan ju... Fan, kan jag inte svänga, eller? Sen, tar du rätt? Tar du trean? Ah, jag har ingen material! Ja, så enkelt var det. Vi kan scrolla på den för att vrida bandet. Det har ju jag, ser du. Fast den är röd. Jo, för långt bort tror jag. Ja, jag behöver concrete, okej. Har jag det, jag tror. Det har jag. Här. Kom här. Åh, vilken stor hög med concrete. Jaha, jättefin. Okej, okay, så tre. Där. Vart fan ska vi dra den här jäveln då? Ja, inte för nära för att det kan ju bli ett långt led här sen. Hit gick det. Ja, men här någonstans blir det kanske bra. Ja. Gick det? Ja. Bonk! Kan man plocka ifrån bandet? Ja, det kan du göra. Kan man då? Oh. Det är ju nice. Jag bygger vidare på rullbandet då. Jaha, du kunde göra mer. Ja, det var jag som var i vägen. Så. Men här någonstans skulle vi kunna sätta constructors. Ja. Faktiskt. Det skulle vi kunna ta och kika på imorgon för att det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en liten tumme upp och ska ni få prenumerera också om ni inte redan gör det.
så kommer vi att höras imorgon! Hej då! Hej då!